Det är sant. Det är sant. Det är en sann historia. Vad är sant och vad är falskt? Vilka hör ihop och vilka ska bort? Mycket, mycket välkomna till Falska förbindelser, programmet där helt vanliga människor gör precis allt de kan för att lura och förvirra alla är där hemma, alla i publiken och kanske framför allt våra två tävlande lag. Det ser så jäkla lurig ut där uppe. Premiär för Falska förbindelser med Pontus Gårdinger lördag klockan 20 i ettan.